Hej på vänner, Fredrik här. Ny video. Och vad ska den här videon handla om då? Jo, den kommer handla om en digital multimeter. Den här är väldigt billig, men bra tycker jag. Jag kommer göra en unboxing som det heter. Och vi kommer att tillsammans gå igenom funktionerna. Hur vi använder den, vad vi kan mäta för någonting i vår bil, i vårt hem och så vidare. Ja, lite allt möjligt. Är ni intresserade? Ja, men då alltså. Häng på, så kör vi. Ja, då tar vi och kollar lite vad som är inne i den här lådan. Ja, då har vi ju såklart multimetern då. Nummer 1 och nummer 2. Har vi en bruksanvisning och så har vi då ett batteri. Och det är ju bra att det medföljer. Och så har vi kablarna, mätkablarna. Och de sista där är kablar som vi använder för att mäta temperaturen senare. Så det här är vad som lådan innehåller när vi köper. Batteriet ska vi nu sätta i multimetern. Sen efter det sätter vi mätkablarna då. Ja, här bak sitter batteriet då, bakom den här luckan. Det är en skruv där som ska bort först och sen sätter man i batteriet där. Och det har jag gjort precis. Vi vrider på uret där och ser att vi har displayen igång. Den är aktiv och redo. Yes, då tar vi kablarna och sätter på respektive plats som de ska sitta. Svart där och röd kabel där. Så där. Då är den klar. Då har vi satt dit svart och röd kabel. Och det vi ska göra nu, det är att mäta lampa. Om lampan är hel eller trasig. Och hur många av er har en sån här gott och blandat låda hemma? Ni ser att det är elljusstaklampor. Och ja, vilka är hela här och vilka är trasiga här? Det kan vi faktiskt enkelt se och kontrollera med en multimeter. Som ni ser så ser ni en ring här och med olika mätområden. På den här sidan så har vi likspänning, alltså som i bil, 12 volt system. På den här sidan så har vi växelspänning, det vill säga nätspänning i hus och hem, 200 volt. 500 volt, ni ser en symbol där, volt, växelspänning, sinuskurvan där. Och här har vi likspänning, bil, husbil, båt, 12 volt system och så vidare. På den här sidan så har vi det som är gulmarkerat. Ni ser ett ohmtecken där. Här kan vi mäta, det vill säga motstånd i olika saker. Och längst bort till höger här, den symbolen. Det ser ut som en ljudsymbol. Den här kommer vi använda av. Och jag använder den mycket med en multimeter för att se om saker och ting har kontakt med varandra. Eller om de är hela. Så att det vi gör nu. Vi vrider uret till den symbolen. Och på sidan här så ser ni temperatur, Fahrenheit och Celsius. Och då behöver vi byta kablage och byta ut det till den här. Och det gör vi senare i videon. Men nu ska den vara inställd på den symbolen. Och det som händer nu, det är om vi sätter ihop mätpennorna mot varandra, så kommer det låta. Ja, ni hör. Ja. Vi får kontakt helt enkelt. Och det vi ska göra nu, och ni känner säkert igen det här. Det här har vi säkert alla hemma inför julen. Gott och blandat. Och vad är helt? Och vad är trasigt här nu? Jo, det är väldigt enkelt att kontrollera med en multimeter och mäta med som den är inställd på. Den ena mätpennan på den där kontakten. Och den andra mätpennan på höljet. Och
Ja, den är hel. Ni hör det ljuder. Nu kan jag sortera här min gott och blandat låda som jag tror vi alla har. Vi går ut i bilen nu och så mäter vi batteriets volt då. Och då behöver vi ha den på 20 volt eftersom startbatteriet är på 12 volt så att det visar bra. Och likspänning då, 12 volt i bilen. Så vi går ut och testar och mäter på bilen då. Häng med så kör vi. Ja, då ser vi bilbatteri. Och ni som har följt mig ser ju att jag har bytt bilbatteri, startbatteri. Jag gjorde en kraftmätning på mitt startbatteri för att se hur kraften var i mitt startbatteri. Och ni ser på den här bilden. Och är ni intresserade hur mycket kraft är kvar i ert bilbatteri så kan ni gå ut på den här videon och se. Men det är en helt annan story. Nu ska vi mäta spänningen, det vill säga volten då, på vårt startbatteri då. Och vi har minuspol där och där har vi pluspol. Vi tar mätpennan svart och röd mätpenna på plus. Det vi gör nu det är att vi ser till att vi har den här rätt inställd på, det ska ju då vara på mätområde 20 volt likspänning. Går vi upp på 200 så kommer vi få, det är ingen fara att ha det på 200, men vi får ett helt annat mätvärde, ett helt annat decimaltal här. Så nära mätområdet som möjligt. Och vi vet ju att vi har ungefär 12 volt på det här startbatteriet. Så att vi ställer in den på 20. Och då tar vi och sätter plus på plus och minus på minus. Och där har vi ett mätvärde som är 12,19 volt. Jajamän. Och om vi nu ändrar den här för att testa till 200 volt mätområde så ser vi hur det ser ut då. Ja, då får vi en decimal och det blir lite mindre noggrann mätning då, 12,1. Det blir mer alltså noggrann när vi har ju bättre mätvärde, mätområde vi har då. Här har vi då 12,18, 12,19. Vi får alltså mer noggrannhet. Det vi gör nu är att vi går in i bilen och kollar om en säkring är trasig. Hur vi kan mäta. Det är lite knixigt men jag ska visa. Ja, då är vi inne i bilen då. Och här ser vi på sidan på bilen då att säkringen finns på just den här bilen. Jag vet faktiskt att en av de här är trasiga. Så vi ska mäta med multimetern vilken som är trasig då utav dem. Så här ser en helsäkring ut då. Ni ser ju att det är två metallben som är nedstuckna i en kontakt där. Och mellan benen så har vi kontakt då som ni ser den här spiralmetallen. Upp till så ser ni att det kommer upp metall. Och det är där vi ska mäta metall, metall. Och då har vi ju då ljud mellan de här två kontakterna om säkringen är hel. Så det vi gör, vi tar vår multimeter och ställer in den på ljud. Precis som vi gjorde för lampan inne. Vi kollar så att vi har ljud. Det är inte lätt att filma här samtidigt men... Jajamän. Vi har ljud. Då ska vi ta och mäta här. Då tar vi ena mätpennan på benet, det ena benet och det andra på andra benet. Jajamän, ni hör att det ljuder. Säkringen är alltså hel. Vi går vidare. Nästa. Jajamän. Nästa. Aha. Den är trasig tydligen. Jajamän. Nästa för säkerhets skull. Vi kollar. Jajamän. Så den här verkar vara trasig då. Vi tar ur den här och kollar. Det finns ju sådana säkringstänger som man enkelt kan få ur dem. För det kan sitta ganska hårt. Så där. Ni ser här mellan
så är det ju ingen kontakt. Den är ju trasig. Det är ingen kontakt mellan benen. En ny hel ser ut så här. Där ser ni att den är hel då. Ja, då har vi koll på läget då. Vi sätter dit en ny säkring här. Och man ska alltid ha samma ampere. Ni ser 20, 15, 15. Tar man bort en 15 ampere så sätter man ju då tillbaka en 15 ampere på samma plats. Så är läget med den här. Ja, då är vi inne. Och som vi upptäckte där ute så var ju en säkring trasig då. Och det är ju den vi hittade där ute då. Och en ny säkring ser ut så där då. Ni ser att det är helt mellan benen. Alltså det är kontakt. Och det vi gör nu är att vi ska mäta temperatur med hjälp av den som medföljer. Den kabeln som ska in där. Det vi gör är att vi tar bort de här kablarna. Och så sätter vi dit de här. Vi drar uret till mätområde Celsius. Här uppe ser vi då 22 grader, 21 grader. Den här knappen trycker vi där. Så får vi en lampa. Så ser vi lite bättre. Och den här gula knappen ser vi håll på. Och då låser vi mätvärdet. Om vi nu skulle ändra någonting så mäter det inte. Då visar den ingenting. Om vi släpper den så visar den då annorlunda. Då är den live då. Ja, jag stoppar den här i munnen så får vi se. Ja, 37 grader. Ja, tycker sig frisket. Jajamän. Så är det med mätfunktionen. Och den här multimetern är lite speciell för att vad jag har erfarenhet av så är det inte många multimeter som mäter temperatur. Så det är en liten extra feature. Nu tänkte jag att vi skulle mäta växelspänning, vår nätspänning i hemmet. Ni ser att det står 500 och 200 där. Och då får vi byta ut de här kablarna igen då. Vi stänger av den här. Vi stänger av den. Byter tillbaka. Den här använder vi bara när vi mäter temperatur då. Och som sagt, vi stoppar tillbaka de här mätpennorna. Och nu ska vi då mäta vårt väggkontakt i hemmet då. Och då tycker jag att vi ska ha den på 500. För att vi har ju 230 volt i vägguttaget. Och de här två mätpennorna ska ju då mäta hur mycket volt då det är i vägguttaget. Så det kör vi nästa. Häng med. Då ser vi ett vägguttag här i köket här. Och här har vi nätspänning då. 230 volt. Vi behöver vara försiktiga och veta vad vi gör här för att det är farlig spänning bakom den här kontakten. Och tycker ni det är otäckt ska ni inte göra det här utan ta hjälp av någon som vet hur man gör. Och varje gång man ska mäta att kolla då att inställningen är rätt så att den inte står på likspänning då 500 volt. Vi har ju växelspänning här i nätdelen i hemmet. Här har vi växelspänning, sinuskurva. Vi ändrar till 500 där eftersom vi har 230 volt då. Vi stoppar in mätpennorna i kontakten så. Och så ser vi direkt vad den mäter. 230 volt. Ja. Så är det. Jajamän. Och vi har ju ställt den på 500. Ställer vi den här på 200 nu, då kan den inte mäta. För det är 230 volt. Ställer vi den på 500 så visar den 230. Ja, då kör vi en liten sammanfattning då. Vad vi har gjort och vad vi har mätit och så vidare. Det första vi gjorde var ju att mäta lampan om den var hel. Och då använde vi mätområde och se om vi har kontakt. Jajamän. Och kontakt har vi. Om det ljuder så är lampan hel. Sen gick vi ut i bilen och mätte volt på vårt startbatteri. Vi visste att startbatteriet volt var 12 volt.
Så då ställde vi in likspänning på mätområde 20. Och så mätte vi och vi fick drygt 12 volt någonting. Efter det så kollade vi säkringarna då. De här rackarna. Och samma sak här. Mätområde. Vi vrider uret till så vi har kontakt. Ja, det ljuder. Vi mätte stiftarna här uppe. Och vi kom ju faktiskt på att vi hade en säkring som var trasig. Ja. Den var trasig. Jajamän, den ljuder ingenting då. Det ska ju låta när den är hel. Så då testar vi en hel då. Så. Så där. Ja. Efter det så gick vi in. Och mätte i hemmet. En väggkontakt. Och väggkontakten i hemmen så har vi nätspänning 230 volt. Och då får vi ändra mätområde ifrån likspänning till växelspänning. Och vi vet ju att vi har 230 volt i vägguttaget. Så då får vi då dra den här till 500. Som jag visade. Den visar ju inte mätvärdet om vi hade den inställd på 200. Och då mätte vi då. Och här knappen visar ju då lyse så vi ser bättre. Och den fejdar med tiden så man får trycka så att den lyser upp igen. Den här knappen är hold. Vi håller mätvärdet. Släpper vi så har vi live. Då visar den aktuellt mätvärde. Jag tycker den här är riktigt bra. Och det som är lite speciellt med den här, det är just det, de här två som visar temperatur då. Och det är lite speciellt på en multimeter. Det är inte många som har, vad jag vet i alla fall. Och det vi inte har tittat på, det är ampere. Och det har vi här, ett mätområde då. Och det finns mer instruktioner angående det i bruksanvisningen som medföljer då. Och den visar hur man gör och vad man ska ställa in. Men det är inte ofta jag i alla fall mäter ampere, utan jag använder en ampere-tång, ett helt annat verktyg när jag ska mäta ampere. Eftersom det är en ganska hög ampere-styrka på bilar som jag håller på. Men de här sakerna, att kunna mäta nätspänning i hemmet eller likspänning i vår bil, båt eller framförallt vid felsökning så kan vi då få ljud. Då måste vi faktiskt ha den på rätt mätområde såklart. Sådär. Om saker och ting är helt lampor, säkringar eller om det är avbrott på en kabel och så vidare. Så det var allt. Och till sist, stäng av så att den inte är på. Ja, mina vänner, då var videon över. Jag hoppas jag kunde förmedla nu hur en multimeter fungerar och vilka användningsområden som vi kan mäta i dem med just den här. Och den här som sagt är en billig men bra multimeter. Vi kan ha med den i bilen, husbilen och ha den i hemmet. Och som sagt var, de saker som jag har visat i videon, den är ju finurlig på det viset att enkelt kunna se och kunna mäta sig till ett fel eller kunna mäta batterivolt och så vidare. Ha det gott nu, och vad vi brukar säga på den här kanalen är ju, kör snyggt, ta hand om varandra, tills nästa gång, hej då!